Tjena alla, det är August här. Idag så är vi på väg till Målilla. Vi ska köra lite motocross. Det ska bli roligt, vi ska köra lite motos idag. Det var länge sedan jag körde hemma, det var ett par månader sedan. Så ja, men det ska bli kul. Jag är med Fassan och min flickvän Julia, bästa filmaren i hela världen. Det är hon som är bakom kameran. Så ja, det är så läget det är just nu. Så nu är vi snart framme. Så då ses vi på banan. Klockan är 20:09. Ja, vi är lite försenade va? Ja, men det går ganska bra. Vi är i Högsby. Vi är ju, något vi är bra på så är det på att köra buss. Det är väl det jag är bäst på. Gärna fort ju, om jag kan. Det blir fint. Ja, det blir bra. Vi lyssnar lite på Fassans musik, gör vi. Han har bra smak. Ja, han har väl bra smak. Born in USA. August gick och anmälde sig för en stund sedan, men han är liksom och kollar banan. Där borta någonstans. Titta, solen kommer fram nu här successivt. Så lycklig. Jag baxar August kläder här. För att det är så kallt ute. Och klockan är 09:48. Så i så fall om jag har kommit ihåg rätt så är det bara 10 minuter kvar. Visst att de börjar köra. Ja, nu har jag varit och kollat banan lite då. Så fint ut. Så ja, ska byta om snart. Jag ger mig ordning för att köra. Ja, det är två grupper för mig blir det. Så jag kör om en 40 minuter kanske. Ja, men då har vi gott om tid. Ja. Hur ser banan ut? Det ser väldigt bra ut. Det ska bli kul att köra. Det var länge sedan jag körde här nu. Jag har inte kört sand på ett par månader så det ska bli intressant nu. Jag ska gå ut i bussen nu och hjälpa Andreas som sagt, för det har jag fortfarande inte gjort än. Det ska jag. Tjena igen. Nu sitter jag och byter om lite här nu. Jag är redo. Ja. Det är typ det. Ja. Det är bra. Det som sker och den är varmkörd. Grejerna är framtagna. Så det är väl det mesta är väl framme. Och jag har kollat banan som sagt. Allt är bra. Hello. Hello. Filmar. Ja, hej. Då har vi kört 3 pass. Körningen är ganska okej. Lite stel fortfarande i sanden, men det kommer bättre och bättre. Vi kör på. Han sitter med en övergiven. Jag är precis bredvid dig. Vad tog han nu då? Ja, och då råkade en dörr flyga upp. Och Julia tog sönder på slin. Fast det var inte jag ju. Fast det var ju du. Okej, men då tar jag på mig det, men det var inte jag. Jo, det var visst du. Okej, jag är den. Tjena, då var vi färdiga med körningen för idag. Det var en bra dag. Tillbaka i sanden igen. Lite nytt. Så är det. Jag hade gått fyr till slut mot slutet. Så det är, vi försöker bygga vidare på det imorgon igen. Så blir det lite sandemorgon igen. Så det är bra. Douglas. Nu lyssnar vi på musik och vi är hemma om 20 minuter.
30 minuter. Solen skiner, snart blir det åska. Mm. Det ser så ut, va? Ja, lite. Ja. Så, jajamän. August här. Nu är vi på väg hem efter en bra dag på Ripa. Mycket bra körning, bättre körning än igår. Det släppte mer nu i sanden. Känner jag inte lika stel. Kan köra in den nya hojen lite. Tre bra pass blev det. Så ja, jag är väldigt nöjd. Det gick inte köra i Målilla som planen var från början idag. Det regnade mycket och var kallt. Så jag tror det var det bästa vi kunde göra. Åka till Kristianstad och Ripa idag och köra. Ja, jag är nöjd med helgen. Nu omgrupperar vi, laddar om och så kör vi på.